Hello and welcome. Here I drive Audi Sports Quattro at the stage Pascuri in the Finnish rally. Hej och välkomna. Här kör jag ens Audi Sports Quattro på sträckan Pascuri i finska rallyt. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen. Ge filmen en tumme upp. Och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej. Thank you for watching. Give the video a thumbs up. Share the video. And subscribe. And I will see you next time. Goodbye.